tycker att det bästa med Umeå fotbollsfestival är att man kan spela fotboll och spela matcher mot andra lag och andra städer. Jag tycker att det är kul att man får träffa andra och att man har kul tillsammans. Ja, det är bara roligt att få göra vad man alltid har velat göra. Min största dröm, bli fotbollsspelare. Jag tycker att det bästa med att spela fotboll är att ha roligt, att passa och skjuta mål. Att ha roligt och att spela med sina vänner.